Hej, jag heter Viktor Backe och är glad över för att vara med och bygga Guds rike genom vår församling och de platser där jag är engagerad. Jag upplever att i en tid som denna så är det så viktigt att vi alla förstår att Gud vill använda mig och dig, vi alla, precis just där vi är. Det handlar inte bara om anställda eller några andliga superstjärnor eller vem som är pastor i vår församling, utan du och jag är viktiga för att bygga Guds rike. Det får jag uppleva där jag är med. Jag är engagerad i familjeverksamhet, i både barn- och ungdomsverksamhet och sitter bland annat i ungdomsrådet. Jag skulle vilja läsa två stycken bibelord som jag blev träffad utav. Det första är i Efesierbrevet kapitel 2, vers 17-19. Han har kommit, och då pratar vi om Jesus, och predikat frid för er som var långt borta och frid för de som var nära. Ty genom honom har vi både i en och samma ande tillträde till Fadern. Alltså är ni inte längre gäster och främlingar utan medborgare tillsammans med de heliga och tillhör Guds familj. Och ur Apostlagärningarna kapitel 2, när Petrus talar på pingstdagen i vers 17 och 18. Det här kommer från Joels profetia. Och det ska ske i de sista dagarna, säger Gud, att jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Era söner och döttrar ska profetera. Era unga män ska se syner och era gamla män ska ha drömmar. Jag över mina tjänare och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta av min ande och de ska profetera. Jag blir glad och älskar att engagera mig i församling när jag ser människor i de verksamheterna där jag är komma i funktion i sina gåvor. Det kan handla om att jag är duktig på Excel och hjälper någon på kontoret med att få ordning på det. Eller att jag ser barn få möta Gud på något sätt. Och i en tid som denna så tycker jag att det är så fantastiskt att få dela vittnesbörd om vad Gud gör i mitt jobb, precis där jag är, och veta att Guds ande verkar genom mig. Nu vill jag be för dig och att du ska få se Guds ande verka genom dig. För vi är alla medborgare, del av Guds familj, för med att bygga Guds rike. Tack Jesus för att det inte handlar om att vara tillräckligt bra enligt någon typ av andlig mening och standard, utan vi bjuds alla in att vara med, för du kom för att bringa frid in i vår värld. Jag ber nu i Jesu namn ut frid över alla situationer hos de människorna som lyssnar, alla våra vänner, kollegor, klasskamrater. Ja, alla vi känner att de ska få uppleva din frid genom oss. Tack Jesus för varenda person i Smyrna församlingen och alla som känner sig hemma i Smyrna på ett eller annat sätt eller kommer på besök, Jesus. Alla som tittar på den här videon, välsigna dem, beskydda och bevara dem. Jag ber för alla våra anställda i församlingen att du fortsätter verka så starkt genom dem med profetiska budskap och andlig vishet och att fortsätta utrusta hela församlingen att komma i funktion. Tack för att vi som medlemmar också får vara med och bygga Guds rike och avlasta och komplettera. Jag ber om välsignelse över varenda en av oss dag idag. I Jesu namn. Amen. Gud välsigna dig idag.